Sverige har blivit ett mycket hårt och kallt land för oss alla att leva i. Och då menar jag alla. Har du jobb, är du stressad och pressad ifrån samhället. Har du inte jobb, så är du stressad och pressad av samhället då också. Framförallt ekonomiskt. Jag tror att få av oss i Sverige mår bra idag på grund av denna stress och press och oro som finns runt omkring oss. Alla i Sverige är värda att kunna ha ett bra liv oavsett situation. Ingen ska behöva leva i fattigdom. Tyvärr så lever många svenskar under mycket tuffa ekonomiska förhållanden idag, 2015. Man skulle kunna nästan tro att det är 1915 idag. Att vi är tillbaka i tiden. Detta är inte okej. Alla i Sverige ska ha råd med mat, husrum, kläder, vård, tandvård, mediciner. Ja, allt sånt som är nödvändigt för oss alla. Annars kan vi knappt kalla oss för ett välfärdsland. Ingen ska bli utslängd från sitt boende och hamna på gatan. Hemlöshet hör inte hemma i ett så kallat välfärdssamhälle. Detta måste vi få en förändring på. Nolltolerans för hemlöshet måste vara vårt mål, inte tvärtom. Jag citerar Doggelito. Landet som vi kallar Sverige finns inte längre. Ett land där man hade rätt till bostad, skolgång, allmän sjukvård av god kvalitet. Vad har hänt? Och jag ställer samma fråga. Vad har hänt? Detta skrev han i en artikel i Aftonbladet 2013. Och är lika aktuell idag. Jag har varit sjuk, arbetslös, om vartannat. En längre tid. Och ofta varit ständigt stressad och pressad av min ekonomi. Jag vet hur det är och hur det känns att leva i en orolig ekonomisk tillvaro. Jag har klarat mig hyfsat bra på grund av att jag har haft människor runt omkring mig, föräldrar och vänner som stöttat mig ekonomiskt. Om jag inte hade haft det, då hade vad som helst kunnat hända mig också. Då hade jag kanske själv hamnat i hemlöshet. Vem vet? Vi i Sverige, som är ett så kallat välfärdsland, ska också ha en fungerande välfärd till alla. Kan vi kalla oss för ett välfärdsland annars? Jag tycker faktiskt inte det. Jag har trillat genom varenda hål i skyddsnätet som ska fånga upp när man har betalat skatt sedan man var 16 år. Jag fick inte hjälp ifrån SOS att betala hyra. Jag blev utkastad, bostadslös. Jag har en son med funktionshinder som inte fick hjälp att klara av. Han förlorade sitt hem också för att sociala ville tjäna på att inte ge oss hjälp. På det sättet så fick kommunen en vinst. Jag skulle vilja dela med mig av en personlig erfarenhet som jag har från Sverige. Jag är en person som är mycket, mycket välutbildad och har bott utomlands en hel del. När jag kom tillbaka till Sverige så blev jag i princip inte välkommen. Trots min utbildning, trots min erfarenhet, så blev jag helt enkelt nekad då olika typer av arbeten. Istället erbjuder olika typer av praktiker. Jag kan säga att jag pratar 4 språk flytande. Och jag blev erbjuden bland annat en praktik på Stockholms, på Stadshuset som turistvärd. Men däremot inte något betalt arbete. Och detta har även gått igenom i andra arbeten också. Så att det är inte bara, tro inte att det bara är människor som är utsatta som inte har utbildning. Utan att det handlar alltså om människor som har det utbildning och ja, som inte får en chans i Sverige. Tack för mig. Heter
som är det. Tillhör det här som kallas för fas 3. Jag kan ta ett exempel hur det var på ett socialt företag. De får ju, om det är 4 500 eller 5 000 i månaden för varenda fas 3 de har. Vi fick höra att vi fick kaffe, men vi fick dricka högst 2 koppar kaffe om dagen. Vi skulle städa, putsa fönster. Vi fick tillrättavisningar om att toaletten skulle lämnas snygg och ren. Rosa trasa i toan, blå trasa i köket. Det fanns 2 toaletter. Den ena var ofta ur funktion, men det var alltid någon snäll fas 3 som reparerade den. Vi fick gå till bagerier och tigga bröd som vi sen skulle sälja vid tunnelbanestationer. Den mannen som ägde det bageriet, han sa stopp. Nu vill jag inte vara med, det här tycker inte jag om. Nu har detta företag hittat ett nytt bageri och tigger bröd, får bröd. Som de sen bjuder till fas 3 anställda för att de vill vara så snälla och ge dem lite bröd och fikabröd. Men nu är det så här att det här bageriet, i gengäld så kommer fas 3-orna och lagar möbler och sånt på det stället. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Om man pratar om det här med utanförskapet. Utanförskapet. Det har istället blivit ett innanförskap, fas 3. Man pratade om bidragsberoende arbetslösa förut. Men vi har nu bidragsberoende företag i Sverige. Tack för mig. Med tanke på just det vi nyss hörde om fas 3 så har jag tänkt framföra en liten dikt som jag har skrivit angående det. Och här för något år sedan när de i riksdagen fattade beslut om att fas 3 skulle upphöra så döpte man helt enkelt om det och kallade det för sysselsättningsfasen istället. Och så här lyder min dikt. Här står vi sysselsatta. Sysselsatta med ingenting. Ingenting meningsfullt. Ingenting som ger livskvalitet. Men sysselsatta. Det är bra, tycker makthavarna, med medborgare som är sysselsatta. Sysselsatta med ingenting. Det ser bra ut i statistiken med människor som är sysselsatta. Sysselsatta med ingenting. Makthavarna sover gott om natten i vetskap om att medborgarna är sysselsatta. Att välfärd inte omfattar alla har jag ett tydligt bevis på. Jag har under ett års tid försökt göra det ledande partiet medvetna om följande. Att bostadstillägget inte längre fyller sin funktion. Idag kan du alltså få bostadstillägg upp till en hyra på 5 000 kronor. Och ungefär där har detta belopp legat under hela 2000-talet. Om vi då går 10 år tillbaka i tiden, till 2004, då låg normalhyran på en lägenhet på 2 rum och kök på 4 178 kronor. Det var då genomsnittshyran. Ja, då räckte det ju med 5 000 kronor i tak för de allra flesta att få stöd för sina bostäder med. Idag, 10 år senare, ligger normalhyran på 5 444 kronor. Och trots att man har försökt att göra regeringen medvetna om det här, både denna och den föregående regeringen, så vägrar de att höja beloppet. Det innebär att man kalkylerar med en större hemlöshet bland äldre och funktionsnedsatta i vårt land. Och detta måste vi alla reagera på. När jag började i handikapprörelsen, och då pratade vi om tidigt 90-tal, då pratade vi om reformer, om integration utav funktionsnedsatta i samhället. Hur många idag tänker på funktionsnedsatta när vi hör ordet integration? Fokus har helt enkelt flyttats från de behövande i samhället till andra grupper. Och det är oerhört viktigt att vi allihop får med alla grupper. Jag saknar faktiskt invandrare här idag. Därför att
De kommer att få betala ett ännu högre pris om vi inte ser upp. Bostadspriten är idag Sveriges största problem och det är en grundbult för ett välfärdssamhälle att alla ska ha råd att bo i skäliga bostäder. Tack för mig. Det FIA står för är en bankreform, alltså en bankreformsrörelse. Pengar är alltså ett slaskbegrepp för flera saker. Det är alltså ett paraplybegrepp som det kallas. Det betyder både kronor och ören. Det står i våran grundlag att svenska valutan i kronor, det delas i hundret i öringar. Har ni läst grundlagen? Det gäller alltså oavsett om ni har företag eller om ni sitter som statsmän eller som privatpersoner. Pengarna skapas utav privatägda banker med en viss design. Det här paraplybegreppet innefattar då alltså två saker. Det ena är ju då kronor och ören, och det är vad ni känner igen som sedlar och mynt. Det är kronor och ören. Och det är dessa pengar, den delen av penningmängden som Riksbanken är ute på, Åsa Nisse. Eller Stefan Ingves som ser ut som han, Johan Elfström ur Åsa Nisse-filmerna. Han kontrollerar just kronor och mynt, ingenting annat. 97%. Och en ökande omfattning, några säger att det nu är 98%, men det senaste officiella ett år gamla undersökningen visar att det är 97% utav samhällets pengar är krediter, alltså elektroniska pengar. Och krediter är inte samma sak som kronor och ören. Kredit, det kommer från credo, latin. Det betyder jag tror. Det är alltså ett bluffsystem, någonting människor tror någonting om. Och de flesta människor tror att kredit och kronor och ören är samma sak. Det är det inte. Det är det absolut inte. Kredit är skuld på kronor och ören. Så det bankerna har när de säger att de har krediter till en viss mängd, det är att de har skulder på kronor och ören. Det innebär alltså 97% av den totala penningmängden i den moderna ekonomin är skulder på kronor och ören. Inte kronor och ören, inte dollar som ni känner igen det, eller euro eller vilket. Det spelar ingen roll vad ni väljer att döpa betalningsmedlet. 97% av den globala ekonomin, det är skulder. Och det är skulder som människor forslar mellan varandra. Och just därför att det är skuld som folk använder när de betalar varandra med det här, så är det ju ålagt med ränta. Och vad gör räntan med skulderna? Det gör ju att skulderna ökar. Skulderna växer på grund av den här räntan. Det innebär att så länge människor använder sig av krediter och inte vi accepterar att använda ett digitalt betalningsmedel som inte är skulder, då växer bankernas vinster. Då växer de. För att under cirkulationstiden, medan folk använder elektroniska pengar som är skulder, då växer ränta en funktion av tid. Med tiden så ökar räntekostnaderna och skulderna växer till himlen. Det förändras inte. Om jag lägger en lapp och så väljer jag olika typer av lappar, nu visserligen böcker, men vi säger om valsedeln är så tjock, så finns det inte en extra vikt i den rösten för att jag lägger den i det ena eller andra facket. För pengarna styr ekonomin. Och det är det här handlar om. Pengar styr den ekonomi som kontrollerar politiken. Har man inte ekonomisk demokrati, är de här pengarna av enskilda profitörer, Nordea, SEB, Handelsbanken och Swedbank, är det de som skapar allmänhetens pengar, då kommer man få vidare se ökad ofärd. Det här som gör att människor börjar slåss om smulor, det är därför man privatiserar det allmänna. För att några har ju möjlighet att göra det här genom politiskt inflytande, och genom att tjäna mer pengar så kan de överleva att inte ärva skulder. Det är därför den finansiella eliten till 50% äger kontanter. För kontanterna är ju för att skydda människorna. Det är inte skulder de står med. Grekland, det första de gör när man ser förändring, det första de gör är att springa till bankomaterna. Och vad gjorde bankerna då? De stänger bankomaterna. För då går ju bankerna omkull. Credo, jag tror. Folk fattar att det finns ingen värde i de här räntebelastade krediterna som under hela cirkulationstiden ökar vinsterna till bankerna. Det spelar ingen roll om du kommer i frack eller om du kommer
som mig i en tjocktröja eller det spelar ingen roll. Pengarna, det är vad som kallas verklighet. Vad som verkar lika. Det spelar ingen roll hur det ser ut. Vilket land du kommer ifrån. Eller om Sverigedemokraterna här tror att de kommer få förändringen genom att söndra och härska. Ställa folk mot folk. Nere på horisontalplanet förändrar ingen ekonomin. Ingen här beror, det är ingen här som har skapat, som äger en bank. Det är ingen här som har skapat det valutafinansiella systemet. Det gör ingen skillnad. Makten är vertikal. Det är därför, om man tänker lite logiskt. Vad hände 1986 när man sköt den statsminister som pratade om ekonomisk demokrati? Vad hände då? Kreditavregleringarna skedde 1986, direkt efter det här slumpmässiga mordet. Och vad hände med kreditavregleringarna? Jo, bankerna kunde skapa hur mycket skuldbelastade, alltså räntebelastade krediter som helst. Och direkt efter tog det 4 år, finanskris, för mycket skulder hade skapats. 92. De vill spräcka valutaormen så att krediterna kan öka i omfattning så man inte ska exportera inflation som kallades. Och det gick den här Åsa-Nisse-karaktären av en äldre modell ut och ökade riksbanksräntan till 500%. Och nu så håller alla, hela folket står och är rädda för vad ska hända. Bankerna lånar inte ett öre av Riksbanken. Krediterna är ett tvåpartskontrakt. Du går till din bank och skriver under att du kommer betala tillbaka 1 miljon om det är 1 miljon du har lånat. Då skapas det nya beloppet. Det fanns inte innan. Men räntan, vi har ju, låt säga att du har 5% ränta på den här återbetalningsskyldigheten. 20 år senare, då ska ju samhället betala av 2 miljoner. Det finns 1 miljon kronor i omlopp. Det är därför statsskulden ökar över 5 miljarder i veckan. För annars blir det deflation. Pengarnas funktion är ju att penningmängden minskar. Att den krymper, extraheras, försvinner till privatägda banker. Och så pratar de här folkvalda politikerna om lika värde. Men de bryr sig inte om det. Borde inte lika värde vara rätt till bostad, rätt till arbete, möjlighet att kunna käka någonting om dagarna? Det nuvarande systemet är till för att upprätthålla det nuvarande systemet. Göran Hägglund, vad gjorde han? 24 apotek som tillhörde det allmänna sålde han ut för 250 miljoner till Wallenberg, som sålde året på för 600 miljoner. Det är ganska stegrande vinster på ett år. Så. Och sen går Göran Hägglund direkt efter att han avgår som partiledare, går han över till Aleris som ägs av Investor, som ägs av Wallenberg. Han hade ju lika gärna kunnat sålt tillgångarna från staten direkt till SCB och börja jobba för SCB. Men det blir ju lite genomskinligt om både Anders Borg gör på det här viset. Thomas Östros, det spelar ingen roll om de kallar sig socialdemokrat eller inte. Folkstyre ska betyda att folket styr, inte att folket styrs. Bankernas pengar styr ekonomin som kontrollerar politiken. Och går man och väntar i 3 års tid och tänker att vi behöver inte göra någonting. Vi kan vänta på att lägga en lapp i en låda. Vi behöver inte engagera oss ytterligare. Och så är räntan en funktion av tid. Vi vet att förfallet kommer öka med tiden. Så länge de här krediterna är i omlopp. Och vad händer då? Säg om Sverigedemokraterna får majoritet i riksdagen. Ekeroth, 3 år inom finansbranschen, går direkt vidare till att söndra härska. Om det inte blir skillnad då? Han åkte igen då, han var ju ansvarig för hur skatter skulle indrivas inom Sverigedemokraternas politik. Och åker direkt och semestrar med en skattesmitare. Om man inte håller ordet ens nu, hur kommer det se ut? Ska ni vänta 4 år till? Det blir 7 års ackumulerad räntekostnad. Alltså att ränta ackumulerar läggs på hög och kostar samhället mer och mer. Ränta måste ju sjunka för att det är en belastning för systemet. Man närmar sig krisen snabbare om det inte är inflöde av nya pengar. Mer människor som skuldsätter sig. Och det innebär bankernas vinster kommer öka. Handelsbanken funnits 154 år. Och de noterar sin största, högsta vinst någonsin. Och ändå är räntorna historiskt låga. Det betyder att mängden skulder som de kan ta ränteavgift på aldrig har varit så här stor. Jag säger kort. Det man röstar på ett demokratiskt val, det är den offentliga makten. Och när offentligheten säljs ut,
Då finns det ingen offentlig makt att längre rösta på. Den privata makten som köper upp den offentliga tillgångarna, de påverkas inte av demokratiska val. Demokratiska val påverkar den offentliga makten, inte den privata. Alltså det anförande som jag har fått höra här är ju synligen svårt, väldigt svårgripbart för de allra flesta. Det är jättesvårt att förstå vad huvudtalaren egentligen sa. Det är väldigt ogripbart. Men alltså, vi kan ju konstatera att Sverige är ju ett gammalt land med så kallade demokratiska traditioner. Vi går ju till val här vart fjärde år och man tror ju att det är politikerna i de olika partierna som leder landet. Och det är klart att de tror ju att de gör det och gör så gott de kan. Men man kan ju inte komma ifrån att det är och förblir ju ändå kapitalet som är den starka kraften i förhållande till regering och andra sådana här institutioner. Alltså statsmakten rår inte på det svenska kapitalet och det internationella kapitalet. Det finns ingen statsmakt i hela världen som är så stark så att man rår på kapitalet. Man kan ju ta som det yttersta exemplet Folkrepubliken Kina. Inte ens där rår kommunistpartiets centralkommitté på de ekonomiska krafterna i Kina. Det är väl sannolikt på det sättet att det ekonomiska system som vi har i världen idag, det härstammar ju från början på 1800-talet. Och allt fler håller ju faktiskt med om att ska vi ta oss framåt i världen, in i framtiden, då behövs det ju sannolikt ett helt nytt ekonomiskt system. Och hur det ska gå till, det finns ju ingen som har någon som helst uppfattning om. Någon sorts revolution av något slag behöver ju antagligen komma till. Men hur man ska bära sig åt, det finns ju ingen som har några idéer eller några vägvisare för det. Men jag tror som det ser ut nu så har vi kört fast. Och det finns många personer i ledande ställning som ser och tycker att vi verkligen har kört fast. Men vart vägen tar oss, det är ingen som vet och ingen kan peka. Vi står i ett vakuum inför framtiden. Tack ska ni ha. Ja, vi hade ju fått lov att läsa utdrag ur SKR som är Sveriges kyrkors någonting. Jag kommer inte ihåg, jag ber om ursäkt för det. Också där diakonerna i Sverige har gått ihop för att hjälpa utsatta bostadslösa så att de inte hamnar i den här situationen. För diakonerna i Sverige har nämligen fått ta på sig det ansvaret, den rollen som socialtjänsten har haft tidigare.